Sami Solstad här, import från USA, export från oss och Car Snipers. Vi är tillbaka i Florida, 30 grader varmt, stegrande sol. Låter underbart men det är ganska hemskt, svettas redan och jag har gått 20 meter. Som ni vet, vi har varit i Sverige 3 veckor och köpgalen som man är så har vi handlat på oss en hel del grejer som vi tänkte visa lite snabbt. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 nya bilar in idag. Men 4 av dem är redan sålda, vi har 2 själva. Så först ut har vi en 63 Toyota Barrera 4-dörrars stolpe. Denna är såld, ska till en kund i Sverige. Vi har en 62 Cheva Impala 4-dörrars stolpe, V8 automat. Även den såld till en kund i Sverige. Och sen har vi en 62 Cheva Impala 4-dörrars HT, såld till kund i Sverige. Och så har vi en 63 stolpe 4-dörrars. Också sålt i Sverige. Men vi har 2 stycken bilar som är bara egna. Vi har 1964 Cheva Impala 4-dörrars HT V8 automat. Ska starta och gå, det får vi väl se. Vi fick filmer och så vidare utav säljaren eftersom vi köpte den här när vi var i Sverige. Ska gå över den lite mer strax. Vi har också en 1963 Cheva 4-dörrars HT V8 automat. Ska också starta och gå. Men i dagens klipp så ska vi fokusera på den här då. Det här är första titeln som vi har. Och överlag, bara rent ut så ser det ut som att det är en bra bil. Lite smårost i dörrar och så vidare. Inget jätteallvarligt. Lite hål i framskärmen. En gammal bula på huvudet, får ju fixas till lite. Saknas lite krom och grejer, jag vet inte, det kan ligga i bagaget också. Och det såg ju nice ut. Just det. Och kolla, till och med en bärs på köpet fick vi där. Aluminiumkylare. Powerbrakes. Snygg motor. It looks good. Yeah. Det ser riktigt bra ut. That is the smallest air filter I've ever seen. Ja, den kan vi fixa till lite. Den måste nog på något större. Och soppa i filtret, så vi provar väl att starta den. Nu är man ju taggad. Har ju... Chopper! Ja, det måste vara Immigrationsverket som letar efter mig, men... Det är lugnt, jag springer fort. Jag vet ju inte så mycket om den här bilen överlag, utan jag tänkte vi provar att starta igång den och starta den och gå som man ska, då tar vi väl ett lap around the block så att säga. Den här är ju också lite mer svensk än de flesta amerikanska bilar. Den här har ju faktiskt fluffig inredning. Det här är ju trevligt. Taket, hela instrumentpanelen och hela köret. I like it. Den här bilen då, det var killens vinterbil. Den är uppifrån New York. Så han har en 2-dörrar som han kör med hela sommaren och så vidare. Och då vill han ha någonting att köra med på vintern också. Så då har haft den här 4-dörrars. Om jag inte missminner så sitter lite ny tank och grejer i han också. Och ja, golvet är bytt här någon gång. Och det är inte med någon jävla cardboard liksom. Så det är ju skönt i alla fall. Men, vi provar att dra igång. I know what it needs. What does it need? I'll be right back. Okay. Den behöver någonting. Så hon säger att den behöver någonting. Jag vet inte vad hon ska springa och göra nu. Hon sprang iväg där i alla fall. Men fluffig inredning, fluffig tak. Det är ganska gött. Det är ett lite rosthåll här på höger golvbrunn. Inredning är helt okej. Fräscha säten. De matchar inte, men vad gör det? Vad gör det om 100 år och när det är riktigt kallt ute? Här, vad har hon för något nu då? Ah! Nice! Yeah. Självklart måste man ju ha lite... Ja, men de behöver man inte ens... Sådär! Det var ju gött! What do you think? I like it, but you gotta put it over this. Well, you got the sucking cup. Well, I don't know why they give you the sucking cup. I guess for people who don't have any... Sådär! Beautiful. Nice! Yeah! All right! Okej, då ska vi se vad som händer här. Kanske exploderar, vem vet. Ah, så trevligt! Så måste vi stänga huven också då.
så här, då tutar vi väl och kör då. Ja, men det här var ju trevligt. Kallstart. Går bra. Yeah, it started so easy. Yeah. No, det är en väldigt bra bil. Jag är jättenöjd. Och det här fluffiga här, det är ju trevligt när det är kallt ute. Just nu är det väl inte så jättenice kanske. Så. Ja, jag har ju inte ens kollat om det finns bromsar på den här bilen. Det kanske vi ska göra också. Jo då, bromsar finns. Det är gött. Does it show how much gas we have? Yeah, it says empty. Does it? Shit. Ja, vi vet ju inte ens om det är någon soppa i den här bilen, utan vi tar den bara för en liten provtur här och hoppas på det bästa. Det är ju gött att kunna få en bil i 30 graders värme hem. Men det här verkar funka bra. Och gotta live on the edge. Ja, vägarna här är lite, det är ju grusväg då. De gör ordning om, så det skumpar gött. Ja, jag trycker på bra, det är ju inte full gas, men det funkar. Ska vi se, vi tar bara en liten småsväng här för att kolla så allting funkar som det ska. Fan, den här kanske vi valet tar. Ja, men det här. Jättetrevlig bil. Startar, växlar, går som den ska. Jag är svinnöjd, det är jag faktiskt. Do we have radio? Jag vet inte. Nej, ingen radio. Många antenner, men ingen radio. Ja, fan, det gick ju till och med spin som tires. Fan vad nice. Ska vi se, nu kommer det ett sånt där gupp här. Så provar vi fjärdingen också. Ja, det är ju svingött. Det här är inga konstigheter alls. Det här är nice. Det här livet, hur fan har ni chansen att åka till Florida och köra lite skeva, då är det ju någonting man måste göra. Helvete vad det skakar. Nej, men det här är jättetrevligt. Det är verkligen en jättetrevlig bil. Och den här fluffiga inredningen och de härliga tärningarna gör allt. Nice! Det här är livet. Det är svårslaget. Men vi tar väl tillbaka den här och provar vi och slänger på lite andra fälgar, ser hur vi ska göra med den. Så ska man väl övertala sig själv och sälja den också. Det är ju det som är tråkigt. Det här att när man köper och säljer bilar, att man behåller ju ingenting, utan allting säljs. What do you think, Prissy? I liked it. Yeah? You wanna keep it? Yeah, I wanna keep it. Som sagt, nu är det mitt problem att jag ska lyckas övertala henne och sälja den här. Men det här gick jättebra. Så det är väl inte så mycket mer att säga om den här bilen. Ska se om den stängs av också. Ja, var det ingen konstig idé. Nu är det varmstart. Svingut. Jättetrevlig bil, verkligen. Fluffiga inredningar. Oh no! Spider! I gotta get out of here. Ja. Nu har vi lite myror och spindlar och allt annat. Oh shit, they're kommer. Everywhere. Help me out. I gotta get out of here. Ja, det är väl den fluffiga inredningen som håller alla spindlarna. No! Hon är jätterädd då, så får vi titta lite här. Ja, där! Upp! Turn around! Nej! Dead! Ja. I alla fall tillbaka till bilen nu när spindelflickan här har eliminerat alla. Fan, det kryper på mig också. No, I think they're all over me. Ja. Vi ska få tag i lite listor och grejer. De kanske till och med ligger i bagaget som sagt. Och få på lite riktiga fälgar och fixa och dona lite med den här. Och sen ska övertala henne så att vi kan sälja en till er för ett riktigt bra pris. Och så håll koll på Import från USA på Facebook. Och är det så att, nej, men den här ska jag bara ha. Ja, men vad fan, skriv till oss då, så kanske vi gör en affär precis som det står innan vi gör i ordning någonting. Och som sagt, vi har en hel del andra grejer. Vi har den andra HT:n där borta också som vi ska fixa i ordning lite. De kommer ju skitiga som aldrig förr.
Så jag ska tvätta tuban lite, fixa i ordning lite så att ni ser vad det är ni köper och inte bara en hög med lera på golvet och ligger gamla tröjor och grejer i dem och kaffekoppar och allt möjligt konstigt man får i bilarna nu för tiden. Ja, som ni ser, bilarna står ju lite överallt i och med att vi inte har varit här då. Så vi ska ställa i ordning dem lite, fixa i ordning det. Det är sjukt varmt och det är inte roligt, men det ska göras också. Så ställ i ordning bilarna in där. Vissa ska som sagt lämna nästa vecka redan. Så de ställs lite mer i ordning för att bara kunna dras ut och uppåt släp och ner till hamnen. Vi drar in bilarna, får lite ordning och reda. Och sen åker vi hem igen, sätter oss vid datorn och svarar lite folk. Shit. Det är varmt. Men vad gör man inte för svensk bilframtid? Har vi bara fyra kvar. Tar vi dem också. We start with that one. And then we put it over there. Music licensing reimagined. Yeah, we push this one in by hand. Florida weather. Det är så varmt. Det är så sjukt. Det här är ju 30 grader. Men så är det är ju väldigt fuktigt också. Vilket gör att det är extra jobbigt att vara ute. Solbränd är nog också, tror jag. Men ja, det här ska göras. Det är så när man har haft semester. Så att säga, då får man ju hoppa på och göra så mycket man kan sen när man väl kommer tillbaka. Vi tänkte ju faktiskt börja på en bil idag också och fixa ordning där, men det är för varmt. Det är helt sjukt och det är fredag. Så vi tänkte vi ställer ihop allting och sen bränner vi hem. Ja. Och fredagsbash! Woo! I need two of those. Okej. Okay. Sådär, lite för varmt för att göra allting vi skulle idag, så vi avslutar dagen här. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att subscriba, gilla och släng in en kommentar. Och glöm absolut inte, har ni idéer på grejer som ni vill se härifrån Florida eller andra delstater, USA överlag. Oj, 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 han hade lite motorknack. Så tveka inte att höra av er till oss och säga hej, kan ni inte göra en film om det här? Så jag vet gärna det. Tack så mycket för att ni tittade. Ses vi i nästa avsnitt. Hej. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.